lite tradande bara. Ja, det är så här, ja, vad är man ute efter? Ska man skapa sig lite eller det ska vara effekten som nu måste man bestämma sig. Jag vet inte. En annan sak med också att om det är poäng, då vet publiken träff. Okej, då leker vi det. Men här så det är ingen aning om vad som vinner. I vissa fall kan man ju se så att det är mer totalt. Liksom. Men det handlar om dominans, alltså 70-30. Liksom. Ja, precis. Det kan inte passera. Det är verkligen inte alla fighter som är svåra. En sak som kan vara bra då, det är att de som är med och domar, de lär sig jävligt mycket av så att bedöma. Så de kan ju göra nytta av framöver. De lär sig jävligt bedöma. Och de som fäktar ska inte bara gå säkra för att de tagit sin första poäng. Utan de måste så om det är någon som har det vore skitgrymt om du kunde plocka upp den för att det kommer flera matcher gående samtidigt i eftermiddag. Det kommer behöva flera fans. Ja, hör med Conny eller Per. Den här är ju mycket snyggare effekt än för den matchen. Ja. Nej. De kallar till. Han är ju, tror jag, gammal SCA här i Parkman. Det byggde till det här. Han kände att det kändes mer realistiskt, lite mer riktigt, tror jag. Okej. Ja, han är en sån kille som plockar upp ett tag för mig. Det är märkt. Det är något enormt på dem. Det är som dess. Han har rätt att börja med effekten. Jag tycker överlag så ser folk har gjort mycket bättre, mer kraftfulla och professionella nu också. Det är jävligt kul att se. Det är massor av instruktörer har hittat nya träningsmetodik som fungerar. Pedagogik bör hitta in i och kom följa utveckla på idéerna mycket snabbare också. Ja, just. Så man vågar testa nya saker. Alla måste vara snabba. Ni säljer inte någon lån? Nej, vi gör inte det. Han som gör mot oss, han gör väldigt få. Så de köper först upp av föreningen direkt. Men det är... Jag vet, nu har ni köpt den här från Coachy. Ja. De kan vara avstå om de är billiga. Men jag tror att de flexar så mycket. Det är en engelsman som ska göra så här. Det är en annan sport.